Hej på er alla barn, det är jag, Skart. Och idag ska jag visa hur man tjuvkopplar ett par aktiva studiomonitorer med hjälp av en dräktig ökenrotta. Som ni vet är ljud oerhört viktigt och ett bra mellanregister betyder verkligen allt för mig. Därför ska jag med hjälp av den här dräktiga ökenrottan visa hur man får en harmonisk samklang mellan bas och diskant. Först kopplar vi RCA-kablarna till rottans aux. Så där. Sen klickar man på on-knappen. Så. Nästa vecka visar jag hur man föder ur brötten. Vi ses då. Hej då.